Ja, precis. Jaha, har de gjort orosanmälan? Alltså, vad sa du? Du är Cecilia Berggren. Och vilken post har du? Socialsekreterare för mottagningsgruppen socialtjänsten. Så någon har gjort en orosanmälan på mig. Därför att jag har frågat att ni ska skicka bevis på att ni har rätt att verkställa lagarna. Men vi har inte fått något brev från er där ni skulle legitimera er verksamhet. Men förstår du, det är ju helt orimligt. Så ni behöver aldrig legitimera er. Problemet är ju att ni har ockuperats av främmande makt och bedriver sterilisering av barnen. Och ni aldrig legitimerar er verksamhet, aldrig utreder den. Och ni bara kör på alltså. Ni driver in de där barnen in. Men hallå, kan du skicka till mig avtal med att du har fullmakt överhuvudtaget att vara orolig för mig och min dotter? Jag vill se fullmakt för mig som statens konungariket medborgare. Jag har makten i staten konungariket, inte du. Men du får skicka in era kontrakt. Ni får sluta bedriva det här terrorverksamheten och steriliseringsverksamhet mot våra barn. Det här är ju krigsbrott ni håller på med. Har du sett? Jag vill ha bevis på att wifi kan finnas i skolor och att det inte skadar barnen och att ni ska ha däck och planschetter och att ni kör med HPV-vacciner. Jag vill ha bevis att ni skickar till dem att det är helt säkert allt det här. Nu måste skicka det till mig. Nu har jag ditt namn och hennes namn. Och ni är krigsbrottslingar. Ni håller på nu att utreda mig istället för att legitimera er verksamhet. Ni ska utreda er verksamhet för det är ni som är krigsbrottslingar. Men det är inga skolor. Det här är avrättningsplatser för ni bedriver steriliseringsverksamhet där. Och du vägrar att utreda er verksamhet. Du vägrar att utreda er verksamhet. Du måste göra det. Jag har begärt det nu. Du får faktiskt skicka nu allt jag begärt. Tackar. Så här håller de på. Stackars mammor. De blir direkt orosanmälda när de begär bevis för att barnen kommer inte bli steriliserade på deras skolor. Och inga bevis får de. Ingenting. De gör orosanmälan. Sen tar de barnen och för dem iväg till pedofilmaffian. Ja, det här är Sverige 2020.